Nu har den äntligen kommit, min Merida 140 heldämpad. Det är nog första gången jag äger en heldämpad cykel. Om man inte räknar med den där såklart. Man kan nog säga att det är första gången som jag äger en riktig cykel som har större hjul än 20 nästan. Ska plocka ihop den, får vi se. Ska bli svinkul. Spännande. Sadel med en rejält lång sadelstolpe, det gillar jag. Så, då är det bara att börja skruva. Så, då var den färdigmonterat. Relativt lätt att montera även för en som bara monterar BMX-cyklar tidigare. Dags att provköra. Hoppas jag inte missuppfattar sporten. Körd och klar, även invigd i skumgummigruppen. Man tar bort prislappen. Perfekt. Järvsö på måndag. Fan vad kul det ska bli.